det här huset är så bra ur brandsäkerhetssynpunkt beroende på att materialet är obrännbart. Och i och med att själva materialet i sig är värmeisolerande så skyddar det också inte bara enbart mot kyla utan också mot värme. Så börjar det brinna i ena rummet så tar det extremt lång tid innan värme sprider sig till nästa rum. Det ger familjen den tid man behöver för att ta sig ut ur huset.